se om jag, som jag sa förra videon, om jag kanske kan koppla min stora mikrofon till mobilen. Men jag måste väl köpa någon slags annan sladd. Jag är inte så tekniskt kunnig. Men ja, jag hoppas kunna lägga ut lite mer videos nu när jag väl har bestämt mig att det får bli lo-fi ett tag. Idag blir det ganska spontant. Det jag har gjort är att ta fram två Mumin-muggar, två nya tesorter och lite julreceptböcker. Så jag tänkte visa dem och kanske komma med något tips och prata lite om de här böckerna och eventuellt läsa upp något recept. Ska säga vad tesorterna heter. Det är en ny limited edition, tror jag det står på den här. Det är Winter Warmer. Feel cozy. With ginger, rooibos, orange and star anise. Stjärnanis.
deliciously exotic blend of cocoa, cinnamon and licorice. Ja, vi får se. Jag ska testa. Jag ska visa lite kokböcker. Jag börjar med den här och det är 7 sorters julkakor av Cecilia Wikblad, Norstedts förlag. Jag kan läsa baksidan kanske. 7 sorters julkakor har recepten på de allra ljuvligaste kakorna och sötsakerna. Saffransbröd, pepparkakor, mandelmusslor, knäck och andra klassiker. Samsas med biskvier, rugelach, jag vet inte vad det är. Cheesecakes och mycket mer, oavsett om du är sugen på traditionellt julbak eller modernare, kanske till och med ovanliga bakverk, så kommer du ser inte vad jag gör och jag måste hålla i micken. Jag ska se om jag hittar receptet. Här.
godaste, godaste sockerkakan jag någonsin har bakat. Okej, en liten överdrift kanske, men den var riktigt god. Det är kardemumma och apelsin blandat och det var en helt fantastisk kombination. Det är glaserade apelsinklyftor som man gör först med apelsin och strörör socker. Sen är det filmjölk eller gräddfil i sockerkakan. Jag antar att det hjälper till att göra det saftigt och så är det apelsinjuice också. Och apelsinskal. Och vallmofrön. Jag vet inte om de gör något för saftigheten eller om det bara är att det blir så fint prickigt. Och sen gör man en glasyr med florsocker och apelsinsaft. Så de är, om du gillar apelsin så tycker jag att det här är ett recept du kan testa. Ja, det här är inte min favoritjulbok, men den har alla klassiker plus ganska mycket nya saker. Saker som jag inte har hört talas om. Så. Ja, helt okej, men inte den bok som jag blir mest inspirerad av. Smör och vetemjöl och till garnering
smaka inte så mycket ingefära. Lite apelsin känner jag. Det känns som svag apelsinsaft med lite mer kryddor. Jag tror den ska få stå och dra lite till. Jag tror att den kan vara god med lite honung. Men den var okej, men inte jätteokej. Gud, jag har redan ramblat i 20 minuter. När jag filmar med mobilen så ser jag ju väldigt tydligt vad det står där. Saffran, vilket jag gör, jag älskar saffran, då är den här boken nästan ett måste. Det är säkert, ja jag vet inte, men en fjärdedel av recepten är nog saffrans recept. Och i den här har jag många, många, många favoriter. Även min syster har en favorit som jag gjorde härifrån, och det är saffrans massarintårta. Hon var tvungen att gå och köpa boken bara för att det är det bästa hon någonsin ätit, typ, tror jag, av i kakväg i alla fall.
vi satt och hade en spelkväll. Vi spelade Risk, tror jag. Jag och mina systrar. Det kan ha varit min kusin och min bror med också. Jag kommer inte ihåg exakt vilka det var. Men jag kommer ihåg pepparkakorna. För vi åt upp hela burken. Och hon hade nog också gjort en dubbelsats. Det var väldigt mycket. Vi åt alla. Det var så gott. Det gick inte att sluta äta. Men vi spelade Risk. Och det är ett spel som tar ganska lång tid. Så det var inte så att vi bara åt allt på en gång. Men det var gott. Nu ska jag smaka lakrits och kanelte. Det var gott. Det smakar kanel, men inte. Efteråt känner man kanelen. Det luktar lite mer kakao. Och sen första klunken känner man den söta lakritssmaken. Och sen efteråt är det kanel. Inte så mycket kanel, men lite. Det är inte mitt favoritlakritste, men det kändes fint. Som känns kanske. Det är lite, det blir lite hetta av den, men inte starkt. Men den känns värmande. Nu, topp två av mina julreceptböcker. Här har jag lite lappar nedtryckt också. Jennys jul. Det är Jenny Varsén, heter hon så.
middagstipset. Här får du matinspiration för vinterns alla helgdagar. Här hittar du recept som lyser upp de mörka decemberveckorna från adventsmys och julbak till glöggmingel, julbord och chokladhus. Svärmor brukar göra räkomelett och den är jättegod. Vi däremot börjar göra svampomelett vid jul. Jättegott med en svampstuvning på. Ja, det kanske... Jo, men du, det var nog lingonsill. Jag har i alla fall en papperslapp där det står om lingonsill. Äter du sill? I den här är det en förpackning. Absoluta favorit, julkokbok.
recept som jag ska kolla om jag hittar kapiteluppdelningen. I den här finns det lite för alla. Det är menyer med julkänsla och då är det som tre rätters menyer och de är helt perfekta att göra vid advent eller om man ska ha en middagsbjudning eller något sånt. Eller bara dela upp och göra någon rätt. Det finns också ett recept på glutenfria pepparkakor. Och massa pajer och sallader man kan göra med julrester. Den är så smart, boken. Just Jessica Frey har blivit lite av en favorit för att hennes recept är ofta ganska enkla och snabba. Och det är mycket vardagsrecept. Hon har en med
ursäkt.